jag har lyckats igen faktiskt. Och fått in lite autografer idag. Och både från Sverige och från England. Och jag tar början nu med två från Sverige. Får du börja med de svenska här. Ja. Så. Jag flyttar lite. Så. Ja, men först det är en sångerska. Jazzsångerska. Hon heter Rigmor Gustafsson. Jag fick två signerade bilder på den här som ni ser. Ja. Och så fick jag en liten hälsning här på en papperslapp också. Ja. Den andra svensken jag fick autograf från. Han är skådespelare. Han är både vanlig skådis så att säga. Och så är han röstskådespelare också. Och jag fick lite fler från honom här. Så jag följer med. Fast det är ju lite privat, ja. Men jag fick lite signerade bilder också. Som jag ska ta och visa upp. Så här ser han ut. Och Jonas Bergström heter han. Och han har signerat, den här bilden har han signerat här på axeln. Och han har bland annat varit med i en gammal serie som heter Kullamannen. Jag hör mig så. Sen och han som är rösten till Robin Hood också, den här Disney-versionen, så att säga. Bilden är signerad här, ja. Och de här två bilderna var jag som skickade till honom och när jag bad om autograf. Men han skickade ut två egna bilder också med autograf på. Först har vi den här, en gammal bild som han själv har skickat, ja. Ja. Och han står på baksidan här. Jesus i Godspell hösten 73 står det. Och sen den här skickan den här också. Han har ju spelat Hamlet tydligen. Står det på baksidan. Hamlet i Hamlet 1983. Och det var ju rätt så. Ja. Sen som avslutning ska jag visa upp från England. Och jag fick, och det var inte en signerad bild den här gången, utan jag fick en signerad bok faktiskt från en författare som heter Mark Ellis. Och ja, boken heter Princess Gate som ni ser, ja. Och han har signerat här på titelsidan här med personlig hälsning och allt. Så det är ju roligt. Och det kunde det rulla på så bra som jag har gjort nu senaste tiden.